Hej, tänkte visa upp hur banken ska se ut när den är klar. Så ni får lite en visuell bild av vad ni ska göra. Detta, nu när ni får färdig kod och ni ska då klistra på jackord på den. Det brukar göra saker lite svårare. Folk brukar ha problem med det tidigare. Så vi kollar på det ser ut. Så här har vi startsidan, account overview. Där vi kan se då alla konton som finns. För tillfället så har jag bara två inlagda. Vi har ett vanligt konto och ett savings account. Här kan man klicka på de specifika id:erna för då får man information om dem. Så man klickar på ettan där. Så kan vi se för ett konto så står det bara dess balans och vad det finns för transaction fee för att göra transaktioner med det här kontot. Så vi går tillbaka och kollar på savings account. Så har vi även då en interest rate. Och här har vi en date picker. Så vi då kan välja ett datum i framtiden. Sen så kan vi då räkna ut hur mycket ränta vi har fått på de dagarna. Så från den 20 till den 27 får vi en ränta på 0,3 dollar. Så ska jag använda date-modulen för att få till det där. Och sen har vi då andra URL:erna. Vi kan då för transfers, då skicka pengar mellan kontorna. Så om vi skickar från ettan till tvåan kan jag säga, och så skickar vi 100 kronor. Innan så hade konto 1 hade 1000 dollar och tvåan hade 10 050 tror jag den hade. Så lägger vi till 100 då. Så vi start transaction. Så vi moved. Och här kan vi då se att vi har bytt av med 100. Och här har vi fått då 99. Då har vi transactions fee härifrån på 1 dollar. Så då får vi en mindre. Så när ni får koden, då får ni ju dessa två tomma filerna. Och så ska ni då fylla i egen kod. Och resten av koden är ju då redan skapad. Så i app.py kan vi ju se routen som används. De här två kommer inte relevant egentligen. Det är ju bara då för felhantering som bara finns där. Vi skapar starta en flaskapp. Vi skapar en bank. Här koden kommer nog inte funka förrän ni har skapat account manager. Så det första att göra är väl att bara skapa en klassdefinition för den. Sen har vi main routen som då är startsidan. Då kan vi se hur du använder index template och vi skickar med kontorna som finns i en bank. Andra routen är då för transfer där vi skickar det som vi då kan göra post och get request till. Om någon har ett post, då tar vi emot ett form och så skickar vi det till en transfer-funktionmetod. Och sen ska vi då spara datan till JSON. I och med att vi ska köra på studentservern så måste vi ha något att lagra datan i mellan anropen. Och sen så returneras det ett message från den där blåa baren som visades på sidan. Och så använder vi transfer-templaten och skickar med konton igen och messages. Och sen har vi account ID. Det är då för att kolla på de specifika. Och det är där vi även då använder date time för att räkna ut ränta. Och då post och guess och get request. Och sen använder vi template account. Skickar vi med ett konto, date time och en ränta. Template som finns här, så vi kan säga att använder template account.balance, använder vi account.calculate interest, eller calculate transaction fee, förlåt. Så vi har ju en massa andra upp i denna koden också, som då behöver funka. Med uppgiften så är det ett klassdiagram som visar då, där metoderna som är boldmarkerade. Det är sådana metoder vi använder i koden i foret av oss. Så de måste finnas för att programmet ska funka. Och funka som vi då förväntar oss.
Så när jag, om jag hade tagit mig an med den uppgiften, det jag hade göra, det hade jag börjat med få denna routern att funka. Det är nummer ett. Så då behöver vi få detta att funka. Så här, skapa så lite kod ni kan för att få någonting att funka. Börja inte med att skapa all kod direkt för hela bankklasserna. Utan börja så litet ni kan. Börja med bara skapa en väldigt simpel men absolut nödvändigaste bankkontofunktionerna, bankmetoderna som behövs och accountmetoderna som behövs för detta. Börja till exempel bara med skapa accountklassen och vänta med savings accountklassen tills ni har fått accounts att funka. Och så vidare. Så små steg och så bygga på. Bryt ner problemet i små delar och bygga uppåt. Och när då när detta funkar, då går vi vidare till nästa route och då väljer du någon av dem då att bara fokusera på den. Sen när den funkar, då går vi vidare till sista routen. Så smått jobba dig uppåt. Det var bara vad jag hade att visa. Tror jag. Ja. Så. Ja. Lycka till.